Interesting. Ah, ja. Vad ska jag ha då? Bazooka, då tror vi. Vad är det här då liksom? Ah, the M14. Precis. Packs quite a punch from all ranges. Ja, jo, men den är man familiar with. Så, shoot, då ska vi se. Nej. Vadå, bottles, vad är det? Ja, ah, där. Oh, tack. Ja, den var ju kul. Bra roll. Hello baby, aren't you badass? Throw. Oh jävlar, skjut dig. Let's see what these guns can do. Lots of empty houses here. Let's shoot at them. Vad är det? Throw bottles. Hey Leo, oh! Shoot this. Är du med? Ja. Yeah. You're a horrible shot, Leo. He's blinded by the sun. Ja, oh, visst. Good one. Nice. I'm the man. Oh. Ett till då. Nice shot. Ja, nu är det alltså jag kommer ju, jag har bara ett skott, ja. Alltså så här innan jag laddar om, du vet. Tror jag, ja. Är du med? Ja. Impressive, Vincent. Well, I've been practicing. Ösen. Nice shot. Well, thank you. Impressive. Maskin. Alltså, I didn't know you could shoot. What the fuck do you want? Men va? You don't tell me what to do. Hey, what's with the attitude? Look, I just don't like you, okay? Now pick a weapon and get the hell out of my face. Whatever. Ja. Borde kan man ta mer eller då? Ja, ah, där livar man. Det kommer ju finnas någon sån här smurf här, eller sån här något easter egg, tror du inte? This is the perfect place for target practice. Ja. Vad då? Varför är det för? Vi behöver inte träna mer, vi är ju redan utbildade. Ja. Vi bara går inte och rullar på sanden. Ja, det var din jävla isregg här eller? Du ljög. Ja. Interesting. Eller? Eller? Men, okej, men så alla. Okej, någon fel med min sikte. Perfekt. Perfekt, jag drar. Du kommer ha väldigt bra nytta av mig. Jag har 98 nu. Va? Du kommer ha bra nytta av mig, missar allt. Det är en shotgun, det kan jag inte ha. You ready to go? Give me a minute. I want to make sure I have the right weapon. Ja, jag känner mig nöjd. Jag missar allt. Yeah, let's go! Hej då, älskling! Din favoritmänniska. Mm. Rasist. Tack. Jävla vilken skärt du hade! Ja. Fick inga pengar, men det behöver man inte heller. Jo, det fick jag inte. Ska jag vara. Nu kommer hon såhär, ringa om de är på väg. The plot twist. Five Lake. Jo. Alltså. Eller? Jag behöver inte spela klart det, jag vet redan allt jag. The only way. Yeah. Those motherfucking shoots, Grace. Precise. Hey, it's me. I got some information about Leo. Okay, you know where he is? I just met him. Give me his location. Sure, but it's gonna cost me. Don't worry about that. Just tell me where he is. He's fine. Got it. Good job. Talk to you later.
Och så är det två svarta som är liksom Dennis här. Är det här ett spel eller? Harvey! Ja. What's up? I found him. Helvete vad jag räknade ut det. Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss. Jag har det. Ja, vem är hans bästa man då? Jag. Hans mamma. Det är min fruga va? Yeah. Har vi pratat engelska? Yeah. Yeah. I don't speak English. Yeah, yeah. Väg... Oh, nej! Du är före åt henne nu. Hallå, vi ska förlösa ungen. Visa simulator. Fan vad dåligt. Men nu är det öppet, 8 cm. Ja, det är. Så där har vi gjort en meters öppning. Kan vi krypa in och hämta ungen? En pregnante? Nej, stackar någon själv. Please send an ambulance. Oh, man vill inte se vattnet rinna ut här nu. Jo, men det är fräscht. Hey, can you stop by that phone booth over there? Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. I don't want to walk before, huh? The calm before the storm. Okay. Yes. Skulle vi ta en snabb bio innan vi... Men som är uppe i fönstret där som jag stämmer på. Well, there's your phone. Ser du uppe i fönstret där? Yep. Över telefonen? Mm. I'll look around. Make sure to get us that. Du går prata med honom. Ta mig fram vapen. Vadå ringa? Jag ska nog... Jag skiter i det. Där hittar jag. Till Uppsala. Tjena mannen. Play something. Are you okay? The war, man. World of Warcraft. Really fuck me up. Kobri. War can do that. Jag har inget till min fru då. Jag kan gärna två. Är de små får man ta två? No, I haven't. What the hell do you know about it? I may not have been there, but I've seen some pretty fucked up places. Really? Like where? För du skäller ut någon helt random. Vad fan är du med där och gör? I can't say. But let me put it to you this way. I've seen my fair share of men getting killed. I know how you feel. Yeah, you think so? I sincerely doubt it. Get out of here, man. Fan, jag bara får skälla. Thanks a lot. My pleasure. Du då, ingen wingman du eller? Oh, köp en tuggummi till mig. Hey, what do you charge for a pack of smokes here? Same as everywhere else. It's 36 cents. Va? Get change, jaha. Let's move on. 36 cents for a lousy pack of smokes? Are you serious? Yeah. Price has been 36 cents for the past 2 years. Where have you been? Been around. Just haven't been buying any cigarettes. I don't want to be with you anymore. Come on. Tell her she's making a big mistake breaking up with me. Is she making a big mistake? Yes, of course she is. No, you slept with my best friend. Is that true? Yes, but it was a long time ago. It was terrible. I mean, she was frigid. Sorry, you're on your own. Oh, thanks a lot. Så. Jag måste försöka ta givet det. Sparka. Yeah, I need some change to make a phone call. Ja, yeah, fixa spelet. Sorry, but you have to buy something first. All right, what do you recommend? For you? I have some top-notch girly magazines. Pass. Give me some cigarettes, filtered. Sure. Det är roligt att du hittat en intresse du tycker om. Nu har jag cigg till dig. You're welcome. Thanks. Tack. Nå, kolla! Åh! Ta han! Ta han, han. Well, hello there, handsome. Oj! You're talking to a married man. Just my luck. Jag är singel. Nice to see someone who's passionate about their work. What do you mean?
I'm not working. You're not? No, I'm just hanging out. All right then, I'll leave you alone. Good luck with the hanging out. Thanks. It's a nice night, right? No, it's only the handsome man. It sure is. This is not what it looks like. Just be careful. There's a lot of people around. So? I'm not doing anything wrong. Look, I have a few burglar tips. If you want them. No, I don't need any. Alright then. Good luck. Okay. Okay. Love some to whom. Hello, handsome to Mayfair. How was it? You know, over there. What? Vietnam? Yeah. Was it as bad as they say? It's worse. War, man. War. Please don't war, get me man. Started. Nu går jag och ringer. I won't. Gör det. Hon är ju föder nu. Det är säkert ditt barn. Det är säkert det som är plot twisten. Ungen kommer ut men man ser bara näsa som kommer ut. Jag ser inte jag det igenom. It's Vincent. Yeah, I'm fine, thanks. Look, I need to fly somewhere. Tomorrow. Gå bakom henne. Okej, great. Jag ser inte. Nej, du finns inte med. What? What? Vad är du säger? When? Where is she? Okej. Okej, okej. Bra kamera. Thanks. Vi går på bio. Jaha. Hey. Did you get us a plane? Yeah. Yeah, I did. But I need to go. What? What are you talking about? Are you okay? I'm fine. But I need to be somewhere else right now. Hey, you can't just walk away. I'm not walking away. But something happened and I need to be there, all right? Vincent. We've come too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Talk to me! Nej, nu kommer den där bästa mannen. Okej. Okay. God. Visste de att vi skulle vara precis här? Åh, nej. För det kan de ju omöjligt veta att vi skulle åka till en random phone booth för att ringa. Okej. Mm-hmm. Fine. It's my wife. She's... Oh, shit! Hur kan han missa? Vi stod ju helt still. Fan vad snabbt jag springer. Andreas testar man inte så bäst. Shit! The guns are in the car! There's no time for that! We have to go! Åh nej, ska vi undvika det här? Yeah! Åh nej! Åh, va? Hejdå! Lycka till! Ha det bra! Lycka till! Ha det bra! Lycka till! Quick! Come here! Leo! Damn. Hold on! I'll help you barricade the door! Hold on. Yes. Vad gör du? Yes. Du springer härifrån. Yes. Jag kommer ju. Yes. Så, nu kommer jag. Nej. Ja, den här. Jag har stått en halvtimme. Så. Så, jag redan fixar. Jag redan fixar så att vi kommer över där nu vid båten. Up there. Ja. The vent. Yes. I see it. Ja. Helvete. Här är den fixade, kom här. Åh, hej. Åh, hej. Åh, va? Det är en inväg. Jaha. Jaha. Helvete. Han kommer nu, det är över för dig. Pusha mig. Ha det bra, mannen. Kom här. Get over here, I'll help you up. Nej, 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 nej. Oh, vi har för lite tid. Vart, vart? Oh. Då var det bästa kille så han inte skitbra på aima eller? Nej. Såklart.
the road again. Uh-huh. Ingenting sketchy händer här. Jag tror han har någonting emot oss. Ja. Oh, nej. We can control the next one from here. Get behind it. Gå hela tiden och skjuta bara. Kolla på min skärm och låt bort sig vart det är någonstans. Vad ska du få ner på han nu, eller vadå? Ambush. Ja, han ska skjuta mig. Nej, jag är så! Lycka till. Varför kryper min gubbe för? Ambush. Men jag missade. Åh, jävlar. Men sällan vi gick och stryk av en kille. Samma på byggarbetsplatsen också. Let him go, you son of a bitch! Jag hoppas vi dödar den här jäveln. Dead. Mm. Yes. Fan vad bra vi är. Jävlar. Look, I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started. Harvey's gonna keep sending guys like this. Yeah. Tom, I know. Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden? It's my wife. She's in the hospital. What's the problem? Mm-hmm. We just had a baby. That's great news. Congrats, man. Sure, it's great. Thanks. You don't seem too happy about it. Trust me, I'm happy. It's just... it's really complicated between me and my wife. Look, complicated or not, you gotta go see your kid. Whatever's going on between you two, it's still your kid. I know. You're right. Of course I am. You know I am. Du ser så glad ut. Yeah. Look, you got us that plane, didn't you? I did. Here's what we're gonna do. We're gonna go to the hospital, you're gonna see your kid, and then we go get that plane. You with me? Yeah. I'm with you. Vincent, I need to trust you on this one. You can trust me. All right, then. Oh, I got lit. Let's go. Okay. Lämna inte pistolen, men vi fan ljuddämpare. Det kan ju inte vara skit vanligt på den där tiden. You know, I could tell it was your first kid. Tack. You could. Yeah. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean, sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know, but yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up. Yeah, I can imagine it is. What's wrong, man? What's the problem with you and your wife? It's my daughter. Okay. It's my mother. Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child. We tried for years. Every time we failed. It was like a part of us died. And when it finally happened, that day when we found out, we've never been so happy. Then, everything went to hell. And I ended up in prison. Hello.
Oh, ska vi få undersöka att... Ja, det ska vi se. Vincent, jag ska gå till gynekologen. She should know. Hey, är du gynekolog? Do you know where the hospital is? You're in the hospital. I am? Smart. Are you okay? I get mixed up pretty easy. Doctors say I'm senile. It's just a fancy way of saying you're getting old. It's a maternity ward. Jag ska prata med... That's exactly what I'd say. Hon där. You have a nice day. You too. Jag vill undersöka... Yeah, you can. My friend is looking for his wife. Oh, I'm sorry. I can only give that information out to relatives. Jag är scared. I want to go home. Som att du ser skillnad på dem. As soon as the doctors had a look at you. Oh, ta en kaffe. Ta en kaffe. Right, mister? Oj. Nothing to worry about. You have your mother here to back you up. Yeah, but I'm scared of doctors. Don't be. They just want to help you. They'll probably give you a toy. Will they? Am I gonna get a toy? Will they? In his pants. I'm sure they will. Right? Yes, of Ooh. Course they Vincent, will, honey. Let me kick your ass in this kid's game. Du då, du bara spelar. Nu kör vi. Snackar lite först med de här. Bara kolla vad livet lever. Det som är så jobbigt att alla säger olika saker till... Om du pratar med en och så pratar jag med en så säger de olika till oss. Mm. How come? I don't know. They think I'm making things up. Well, are you? Of course not. Don't you see him all pale? Actually, you look pretty healthy to me. Your arm's not broken. What? Are you serious? Can't you see I can hardly move it? I can see you moving it, which means it isn't broken. Oh, ska åka någonstans. Your arm doesn't look broken. Maybe sprained. Ja. Come on, Vince. You think? It sure looks Vadå? Like it. Hur vet du? Jag vill prata med en servitris. Jag bara trycker på saker. No. Kommer vi spränga det jävla sjukhus, tror du? I'm definitely seeing a doctor. Kolla den här. Hon kommer ju säga vilken våning vi ska på. Vi kommer åka på fel annars. Går du åka till andra våningen, tror du? Ja. Good evening, ma'am. Good evening, sir. How can I help you? I need to see my wife, please. Okay. Do you know which board she's in? She just had a baby. Oh, congrats. Tack. Take the elevator right there to the top floor. Then just follow the signs. Okay, vi kommer komma vilse. Na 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 na. Fan, you want to see your wife or what? Yeah, you fan in there. Wait. Det är när man... Imstars. You guys seem familiar. Have I seen you before? Nah, I don't think so. Hmm. Okay. Whatever. Du är aggressiv. Vart hade du tänkt göra man då? Your faces are so familiar. I'm sure I've seen you. Nu kommer vi säkert ha vårt val. Okej då, fråga ditt jävla... It's probably me. It is? Yeah, I'm here a lot. I got this disease. The doctors can't figure out what it is, but... Yes. You don't have to worry about it. They don't think it's contagious. It's fine. All right. Well, this is my floor, so right, feel better. All right, take it easy. Nice. I know. Mm-hmm. So, you excited to see your baby? Dina vägar sen, för du är bara puckla på alla då. Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Thank you. Åh, snälla farsa, kom kring mig. Kolla här. You know what? Those things will kill you. Nej. Yeah, they pretty much already have. How long have the doctors given you? A month, maybe less. A lot. Who knows? That's tough. I'm so sorry. Don't be.
I actually feel quite relaxed about it. You do? Yeah. Nej, nej. Åh, acceptance relaxes the mind. Oh, kan jag sitta i den andra? Nej, fan är den. Tror jag båda? Ja. Jag åker runt bara. Oh yeah. How hard can this be? Yeah. Easier than I thought. Vad ska jag göra? De är mellan AD, fuck. Mellan AD. Blir svårare och svårare då? Yes, fuck. Jo. Nej, nej. My back. Oh, ja, jag kan. Kan du ser bara galen ut. Kan du putta mig? Jag vet inte om jag kan det. Jag kan köra till 50 i alla fall. Shit. Hello. Okej. Okay. Min fru håller på att föda. Vi bara hej. Ja, läcker. Oh, kan vi putta den här jäveln? Does it really take two guys to change a light bulb? If you're in the union, it does. And we are in the union. Let me get this straight. The two of you both get paid for doing one man's job? Yep, we do. I kind of like how you union guys work. Oh yeah? You should join the union too. Yeah. Unfortunately, we don't have a union for my line of work. So, what's happening here? The bulb's blown out. It's the third time this week. The problem with the wiring? No, the wiring's fine. There's definitely a boy in there. I think it's a ghost. It's a girl. What? Don't listen to him. My wife and I had a boy, and her belly looked just like yours. Well, you serious? You really think it's a ghost? Well, think about it. People die in here every single day. There has to be at least one ghost floating around in here. Huh. Oh, yeah? So why is this ghost breaking bulbs? Because he's trying to tell us something. I'm serious. Maybe it's trying to tell you that you have bad wiring. Huh. Maybe. Oh, helvete. Stod jag pratade så länge med dem för ingenting. Some liquor too. Oh shit. You gotta check it out. What kind of liquor? What's wrong with you? I'm joking. Excuse me, ma'am. My wife just had a baby. What's the name, please? Carol. Already. Right, just follow me, sir. Thank you. För att ändå har hänt till polisen här, för de vet ju att... Sluta trängs. Hey Leo! You coming? Please, Leo. Fan, jag har varit less på dig där. Thanks. Hey Carol. You okay? I'm fine. Vincent, what are you doing here? Tron. She's my daughter too. Yes, son. Got him. This is Leo. My boyfriend. Leo with a nose. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. Stick bara. I'll be waiting outside. Yeah. And congrats, by the way. Can I hold her? Okay. Perfect. What the? Oh, nej, come on, you piece of shit! Work! Work! Har du damp? Nej! Stick. Min var ju viktigare.
Stå slå på en... She's so beautiful. Jukebox eller? She is. You know, I miss you. Tack. Vincent, please. I love you so much. I just have to finish this. You have to trust me. Carol. What do you want me to say? I just want you to trust me, okay? Things will be different. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. Kul med att du står kvar och slått på honom. Work, work! Så går du fram till honom, vad gör du? Nu är polisen här. Herregud! Shit! Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cops are here! No shooting, we're in a hospital! Okay, let's go! Jag är inte dum i alla fall. Okej. Okay. Ska du slåss med den här eller då? Nej, jag svinger. Hejdå. Jag hoppar ut den först och jag ser dansstegen. Just go. Go. Love you too. Ha det bra. Jag vill ta min helikopter som jag har på övervåningen. Åh, du spelar själv. Ja. Du dog så att nu spelar jag själv. Lycka till. Nej, tack, tack. Åh nej. Oj. Åh jävlar. Men va? Nej. Då kommer vi mötas här snart. Oj! Du sprang rakt in här alltså. Bam! Bam! Skäblär! Bam! Oh, nej, du kan inte gå ut och hämta här. Vart är jag? Hallå mannen. Tjena här mannen. Akta er, hoppe. Oh, tur att det inte låg någon. Tänk på människor. Ja. Nu är vi... Vart? Nej, jag måste er. Gör det. Nej. Shit. Hey, is anybody in here? Better show yourself. Myron. Ja, visar det. Han sa att du borde visa det själv. Men va? It's all clear, han dum. Nu kommer jag skrämma dig här inne. Ja, på gul. Det var en sämsta polis jag sett också. Över. Nej, det var det. Come on, you open, goddammit. You are all right. Nej. Hej då! Vart är jag nu? Vi dog idag. Jag vet inte. Här. Stopp him! Jag väljer dig. Död. I need to get up in that vent. Ja. Jag med. In med mig. Bra röv. Rumpa. Ofta du här då? Nej. Det hade varit sjukt om vi var i samma ventil. Ja. Bra. Åh. Vad är vi heta? Gamla Super Mario. Nej. Are you shitting me? Yeah. Oh. Come on. Let's go. Yeah. Ah, fan, då gjorde jag. Kom då, jävel. Va?
Du är illa dem. Oh, get kuk. Oh nej. Där är han ju som var i lyften med oss. Är inte det? Han första killen, inte det han som var i lyften? Jag tror inte det var så. Gå och slå, gå och slå. Jabba. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Han kallar mig back. Yeah, yeah. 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 Han var så och kolla. Åh, oh, helvete, vad brukar jag se ut med. Är ungen bakom mig? Aj. På min skärm, då stod du och han. Jävlar! Oj, oh, jävlar. Ni stod och gick in i varandra typ i 5 sekunder. Men nu var det dåligt. Jag skulle stanna kvar i ventilen, vad fan ska de hitta med det här? Damn. I need to find a way out of here. Yes, jag väljer det här fönstret. Hoppa. Inte din ungen då så, hoppa. I don't know, I don't think he's that stupid. Men då ser de inte min arm, eller? Hon ser, okej. Hon ser ut armen. Min arm sticker fram. Ja. Det är lugnt, jag har kontroll. Jag har kontroll. Jag har kontroll. Oh, låste en steg här. Jag är ute, ja, du då. Ni fan då? Varför tar han så konstiga steg för? Ah, oh. Ni kommer höra det här. Ja. Såklart. Oj, jävlar. Jag pratar med alla, ja. Åh, oh, nej! You're coming with me. Oj, oj, oj. Jag tycker du skjuter dem. Nej, nej. Bara för en rolig grej. Driv. Skjut på... Gick inte? Skjuta på den där jäveln som sprängs. Shut up! I'm warning you! Stay back! Ser du? Kan du gå igenom det här? Det är farligt. Han släckte er. Fuck! Piece of shit door! Open! Testa CSM öppna dig. Ja, funkar. Hej då! Ska ni fixa ett nytt barn? Ja. Okej. Okay. Fan coolt. Du. Ja, men. Oh crap. Oh nej. Oh. Tänk. Sätt dig. Ja. Kan jag sätta mig här? Nej. Sätt mig. Good evening, ma'am. Good evening, officer. We have two fugitives at large in the hospital right now. I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper. Yes. You seen them at all? No. Are they dangerous in any way? If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay? Will do. Let me know if there's anything else I can do to help. Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see or hear anything suspicious at all, you let us know, okay? Of course, officer. Thank you. Of course. Stay safe, man. My horse. Ska jag gå fram till henne och bara, hej, jag ska träffa min fru. Vad händer med er, tror du? Jag är så guldfisk. Du. Ska jag testa? Nej, jag tror att hon kommer att se någonting. Jag tror det. Hej, mannen. Småjogga lite. Sträcka på benen. När träffas du och jag då? Nu, precis nu. Åh, oh, nej. Nej. Åh nej! Det är ingenting för mig. Åh oh, nej! Åh. Oh. Skönt. Åh, oh, timing. Du då? Din nya pojkvän. Jag bråkar med när jag skiter ner. Åh oh, nej, skjut efter det. Ja. Skjut den första jäveln i huvudet. Han är för nära. Shit! Stop! You under arrest! Come on, let's go! Jag tror det blir... Du har två som står sikta på dig också. Han har... Damn, I need to help him. Nej. Vad svinar
Är det vår bil där? Sven, åh nej, va? Oerhörst. Ja, jag har ju vapenbilen, kom jag på. There he is. Oj, jag har rätt då. När man hjälper det hela tiden. Och ska du köra bilen? Jajamän. Oj, oj, hej då. Ja, den här bygger på han precis där, ja. Hela Matrix. Japp. Yep. Get the hell out of here. Han har ingen aning om vart bilen är, han ser ut som. Oh, va? Vad är det som händer? Han bara, hallå. Jag hör en bil, men jag ser ingenting. Oh yeah. Yeah. Oh, ja, tur. Oh, nej, nej. Alla missar bara, liksom. 8 poliser som missade dig. Ja. Det är ingenting för dig. Hejdå, vatten. Hände ingenting med bilen. Är det fortfarande du som kör? Nej. Man skulle kunna tro det, men nej. Tur att vi möter de sämsta poliserna. Ja, skämta inte alltså. Du är en bra pilot, right? Ja, kind of sure. Come on, man. You know I'm not a fan of heights. Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically born on a plane. Så den tjej som har flygat oss till. Det ser ut som en kille som satte fram när vi kollade våra videos, med våra videos när vi sitter i planen. Hey, Leo. Nice to meet you. Tack. You too. Hey. So, you're a friend, I guess? Yeah. I hear you're a good pilot. Well, I don't know about that, but thanks. Okay. Emily, does this thing fly? What, does it look like a fucking bike? Of course it flies. Where are we going? Ja, det är bra med tjejer, Mexico. Ja. Mexico? You've got to be kidding me. That's way too far. I'm not flying to Mexico. Emily, you know I always pay you good. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good. We'll pay you double. Just take us there. Får vi degen från då? Vet inte. You good for that, Vince? Yeah, yeah. Where are you going? Where do you think? Tar väl ungens college. Ja, det heter det. Ringa. Aha. Och vips, så var vi i Mexiko. I'm telling you the truth. I would never say anything. I would never do that. You know that. I didn't say anything. Yeah. They tried to get me to say something, but I didn't. Eller fan, jag vill lämna kvar då. Ja, det där är byggarbetare. Trust me, Harvey. I promise, please. Please. Let him go. Jag tror det är det. Thank you. Hejdå. Thank you. Oh god. You're doing the right thing, Harvey. You're good, Harvey. Good man. Thank you so much. Boom. Oh. What are you thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan. Dime, jefe. Necesitamos más hombres. Ya, dale. ¿Cuántos? Todos. Bam. Todos. Pero qué pasa? No preguntes tanto. Hazlo nomás. Bam. Oh, oh, wait. Bam. No. No, no. In. Tack. Hey. Here you go. Tack. Hey Vincent, who is this Emily really? Don't even ask. You ready? Yeah, I just need to fill her up. Help ja, me out. Någonting. Sure. Hon är någonting. The gas tank's right over there. Yeah. Yeah. Hon skulle inte du fråga sådär. What do you think? Is this a good landing spot? Let me see. Yeah. But it's gonna be a long walk through a dense jungle. That's fine. You could also parachute down here. That would get you way closer. No thanks. I'm not good with heights. Whatever you want. Wait, Emily. Do you have parachutes here? I do. Hell no, Vincent. Are you crazy? Do you know how much time that would save us? I don't care. I haven't even seen a parachute before. It's not that hard. You just pull a cord. Du vågar inte. Det kommer inte säkert skitsvårt att ringa mig. Ja, vad fan. Jag klarade av det för. What do you say? Ja,
bara tagit dina. Jag vill förstå om sen, alltså vi bara köpte sen här, så väljer vi dina. Din gubbe är så jävla kolkad, de ska alltid vara så aggressiv. Hey, that's not even funny. Ja, jag fan inte singel. I'll show you the basics before we jump. Yeah, you better. Ja, lågt. Are you being cocky now? What? No, whatever. Just show me the basics. I got this. Good. Emily, I'll handle the fuel. All right. Bra. Sorry, that's just it's coming with. Just get it on the plane, okay? Vad är det för någonting? Got it. Vapen. Oj. Guys, can you please find my logbook? Vad gör jag för något? Detach fuel hose. Ni kan åka ut av mig. Den jävla borren du gjorde i fängelse hela tiden. Ja, ett jävla tjat. Oh. Leo, look what I found. Let's play. Grenade Brothers. Hennes loggbok ligger precis bredvid mig, det skett mig. Det ska vi öppna. Jag gör allting här. Vart är hon? Rakt bakom bladet. Ja, vi ska spela först. Ja, fan kan hon chilla om eller? Absolut. Du kommer få den. Vad ska vi göra tror du? Graphic. Ja. Thank you. Oj, vad du kör. Hur gör du det? Nej! Skills. Tack. Oh! Nej. What? Nej. Nej. Nej, sluta! Oj, oj, oj. Packing. Oj, det är rätt gott. Det var bra det här. Nej. Jo. Beat that! Yes! Kock! Jag har aldrig varit så nervös i mitt liv, du då? Alltså det är graphics. Är det Crysis 4 ja, eller vad? Ja, det här är ju det bästa. Nej, nej! Ja, det är det här spelet som är Way Out. Det som vi spelar annars, det är bara side. Nu leder du, fucking kock. Och det är så fult. Det är så fult. På min skärm missar du. Gör jag? Ja, du står inte på där bollen är. Nej. Fan då. Det är inte det att vi är dåliga. Vi har otur. Mm, nej. Men, hallå? Did you see that? Oj. Du rörde ju. Ni gick ut redan. Skyll på det. Nej. Sån jävla Apple-program-hor var det. Åh, jävlar. Jävlar vad du kör. Jag tycker inte om det här. Men boll, flyg. Är det en boll? Det ser ut som en fyrkant vi spelar med för att det är pixel. Oh. Nej. Nej. Ja. Fuck you! Yeah, nej! Oh. Nej. Dammit! Var du förlorade jag? Nej. Jo, nej jag gjorde det. Nej. Slarv. Nej, sluta. Yes. Fuck. Easy. Oj, oj, easy. I wanna talk about it. Ta loggboken nu så går jag hit och kika. Oj, bänkpress. För helvete. Oh. I'll give this to Emily. Gör det du. Måste få upp en pump innan vi drar. One. Ja, okej, men. Fan, kan inte kolla någon någonstans? Kan du röra din kamera? Nej. Varför? Nu? Va? Här då? Ska vi ta en massa extra propeller ut för att den första gått under? Enterplane, okej. Okay. Jag kan inte... Come on guys, get in the plane, we're ready to go. Jag tycker hon är dryg, ja. Hey, get in, let's go.
Vad heter du för jävla ställen då? Jag tar den här ställen, ni kan åka före. Nice chopper. Tack. Huh. Better leave it alone. Come on, nej. Guys, get in the plane. Då leave it alone, skärp dig för fan. Hur mycket snabbt? Man flörtar eller? Du har ju tjej, sorry. Du har ju skryt i hela jävla spelets gång att du har tjej. Men... är de små? Man måste ta två. Jag håller på att fixa loot, lugn. Här random. Come on guys, get in the plane, we're ready to go. Spotta på henne, ja. Ja, fattar ingenting här alltså. Fy fan vad värdelöst. Fy fan säger jag bara. Fy fan. Dart. Allting finns på. Oh god! Nu börjar vi spännande! Nervous? No. You? A little bit. Just enough to keep me focused, you know? That's good. Ser ut som hon sover där, Fabbe. Ja. Så nicka till ibland. Mm. You know? Tack. I've been thinking about your situation with your wife. I might have a solution for you. Okay. You should write her a letter. What? Look, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda, so I decided to write her a letter, and it worked. I laid it all out, and she gave me a second chance. You know, I'm just saying that writing a letter really helped. You know, I mean, of course, it's up to you. I mean, I'm just saying that it worked for me, but it doesn't have to. You know, anyways, look, I'm just saying. It was a good thing. That's all. You feel me? Yeah, well, I'm not really the writing type. Yeah. I mean, it was just an idea. It's just... anyway, congrats on the baby. I'm really happy for you. Thank you. Yeah. Yeah. Tacka. Flyga till Mexiko känns som en bit. Mhm. Det behöver vi inte prata så mycket. We're approaching the drop point. You guys ready to jump? Det är nu jag kommer dö. Hoppas. Jag har plot-twisten att du dog. Ja. Okay, remember. Spread your arms and legs to fall slow and maneuver yourself. Hur kan jag? Don't forget to pull the shooting time. Which one do I pull? This one? Yeah, that one. Like this. I'm gonna regret this. Lycka till. Tack. All right. 1 2 Come on. Go. Plot twist, jag hoppar inte. Vad det var? Blev det bara du alltså? Oh shit. Wait. Nej. I can do this. I'm okay. I'm okay. Great. Är den nere? Där är du, din jävel. Vincent! Why do I pull the cord? Then. Fuck this! Nej! Oh shit! Nej! Hjälp mig! Vad ska jag pricka dig då? Hjälp mig! Vi är alla sopar där alltså.
Oh, a little pub, yeah. How come you're so afraid of heights? Are you shitting me? Who can lose? Are you seriously gonna ask me that now? Why not? Timing's perfect. Just face your fears, Leo. You're crazy. You're crazy. Are you gonna tell me or should I just let you go? That's not funny, okay? I think it is. So? Good. Are you gonna tell me or not? Okay, okay, I fell down when I was young, happy? I wanna know more. Fell down from what? Come on, man! Fell down from what? I fell down from a fucking tree and broke my arm! Stop asking questions! That's it? You broke your arm? What do you mean, that's it? I was 8 years old! Did you cry? Okay, I've had enough. I'm letting go if you keep asking those stupid questions. Be my guest. Just keep in mind that you'll break a lot more than an arm. I hate you, man! Kom jag upp? No, you don't. Jag vet inte. You got me? Yeah, I got you, Leo. Don't fucking drop me. Just hold on to me, okay? I mean it, don't drop me. Jättebebis är du det. Åh, herregud. That was the last time I listened to your fucking ideas. Take it easy, you're still alive, aren't you? I'm just saying, I almost died. Nej. No, you didn't. Let's get going. Jävla gnäll på dig. Helvete. You think Harvey still got the diamond? I do. What makes you so sure about that? I don't know, a gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Arlong. I still don't get how the hell you pull that off. Well, I'm actually good at what I do. Hold on. Hej då. Come on. Stenhög. Försiktigt hög. Tre. Ja, eller vadå två? Det var ju ingen kille som hittade bort då. Vadå? Sju. Jag ser en till där borta. Alfa, alfa. Det kommer ju till där borta. Ska vi flänka dem tillsammans eller vadå? Vi skjuter dem. Ja. Jag vet inte om vi ska döda dem eller jag fattar inte. Nej, det är bara tre pers, vi kan döda dem ju. Jag kan ta han längst bort ja, så tar du de här två närmsta, okej? Okay? Yeah. Ett, två. Jag missar. Så dödar han borta där. I think that's all of them. Loot. Ja. Nu fan lootar de. Kanske har level 3 hjälm, jag vet inte. Synd om jag kunde ta deras vapen i alla fall. Ja. Var är jag? Jag drar. De här jävla... Come on, Leo, help me with... Ljuddämpare stängslen, ja. Oh no! Oh nej! Jag fattar inte hur alla kan missa oss hela tiden, alltså. Sniper, just stay low. Stating the obvious. That way. Helvete chaplar. Va? Jag tror jag prickade. Nej, gjorde jag inte. Oh, helvete. Oh nej. Listen,
Vincent! Get over here! Jag är ju bakom. Jävlar på att missa med sniper i alla fall. Oj. Jävlar! Det är säkert, du ska säkert... Ja, du vet själv. Vänta då, om du, innan du går in så kan jag göra så här då. Om du går in nu då. Okej. Okay. Ja, jag vet inte. Kommer det komma en wave så kommer du lära wavea och göra alla. Nice. The sniper rifle. Okej. Okay. Vad gjorde du? Keep you covered. Det säger jag inte. Go, Vincent! Det är du. Cover me! Åh nej. Jag missade. Det är så skönt att bebis har snipen. Det är fan vad är dåligt, du har ju close combat vapen. Ja. Åh jävlar. Han dog. Kan jag om det här då liksom mysa på det? Nej. Det ser jättetrevligt ut när huvudet bara flyger iväg på dem. Det ser inte jag. Leo, cover me! Oh, jävlar! Oh, där är han. Ah! Han får skjuta av... Kommer han här uppe? Should be all of them. Hur kan jag veta det? Ja. Jag känner det på mig. Borde ju säga kram nu att vi är tillsammans igen. Ja. Kram. Ja. Kram. Spyr ut i cirklar. Ja. Alltså jag drack lotrör. Lotrör. They think a cut down bridge is going to stop us. What a joke. Okay. What of you, huh? Too bad I'm not on vacation. Wow. I didn't know Mexico was this beautiful. Assist. Ja. Ja. Hey Leo, come here. Come here. Wait. Varför tog inte du med sniper? Han var perfekt då. Nu du vet jag. Ska vi smyga? Smyga så länge vi kan då kanske. Vi är bra på sånt. Vad är det nu här? Nej, alla vet. Alla vet. Jag har konstigt hur du sköt. Och inte jättedämpad det brukar vara. Jag tror det fanns en slåknapp på, men... Sköt man väl det? Ta den här vägen upp, ja. Let's go. Charlie, bravo. Ofyllda folk. Du omringar.
Aj. Headshot. Teabag. Men hur dör han inte? Hey Leo, help me with this. No. Kul om det här skulle inte ha någonting med alltså det vi ska göra, utan vi vill bara putta ner på skåset. Okej. All right. That actually worked. Brute force, always a winner. Vad tycker du, ja? Ooh. Interesting. Följ med mig om du vill leva. Hur long range är den här rackan då liksom? Fuck, this should be easy. Tack. Aha. Nice. Jag kan inte ladda om eller vadå? Ett, två, tre. Tre. Oh shit, get down! You piece of shit! You're a dead man! Nej, han är inte. Este listo! Sigue me apura de, vamos! Katapulta! Han tar orden nu ändå med så, fy fan. Dåligt. Vad gör han? Nej! Helvete vad han dör. Aha, du är lite cover me face. Om jag skjuter lite nu då. Hej, nu då. Fortsätt springa. Ah, ja, nu är du över dig. Oj. Go, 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 go. Nej! Throw. Vincent, okay, gör det. Gör det. Helvete vad det var. Vad är det som händer? Vi förstörde spelet. Fan, det är ju bra att vi tränade på det där. Ja. Svårt att missa, han var lika stor som rummet, tanken. Jag fattar inte, varför ska vi lyfta den här när vi bara kan klättra över den? Vi kan sätta ett ben över den. Vart man för? Harvey. Where are you? Där är Harvey. Försök ta mig lite närmare som har en jävla blodig shotgun. Fram. Snälla säg att du går och hoppa. Couldn't help myself. Water looked too nice. Det var blöt, så cool. Jag sköt huvudet någonstans, ja. Va? Sköt huvudet någonstans, den där. Jaha. Ett, ready? Två, tre. Come on, let's go. Yeah. You think you just come into my fucking house? Oi. You think your daddy's gonna take me out? Motherfuckers! Oh, jag har en shotgun, han är 10 meter bort. 10 000 meter bort. Leo, get down! Hallå! Come out and play! Det ska säkert det här är bra för den här frågan. Stick. Det var två skiten. Jävlar. Tack.
snacka om att jag har fel vapen, fast det är bra ändå att du... Utan denna ben istället för kändes mycket. Ja. Motherfucker. Tack. Don't even think about it. Slide it over. Varför skulle han vilja gå ut utan en fight för? All right. Med sin guldpistol. Nu kommer man berätta någonting så här. Plot twist. Ska vi ta din den här gången. Alltså, jag vet inte. Ja, ta den. Ja. Tack, fick jag en guldpistol. Gör du med nu? För att du vill ha pistolen. Nej, ska du tyda? Really think you could get away? Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours. It's in the safe. Over there. You can take it. Move it. All right. Till pistol. Ja. Jag såg det. Så kommer jag lära skjuta nu så kommer jag missa och döda dig. Ja, ja. Put the fucking gun down. Jag ser till hur du ska mova. 1, 2, 3! Put it down now! Jag ser inte nu. 1, 2, 3! I will shoot him! Jag pushar här. Vänta. I will shoot him! Last warning! Okej, är du med? Japp. 1, 2, 3. Det går inte att skjuta. Nu! Åh! Jag prickade han precis i halsen också. Nice. Alltså, jag såg att skottet träffade där precis när han började spruta blod. Och du kan inte leva någon mer. Ska vi göra på 3? 1. Nej, jag skit. Jag kommer skjuta. Skjuta på handen då, eller vänner? Att han ingen face kvar. Nej, man ser mycket skott överallt. Och där har du bara äckligt. Jag kissade i det, så han ligger mitt kiss nu. Oh, nej. Shit! More men are coming, we gotta go, come on! Åh, kan vi ta en kross? Get on the bike! Du går inte på den här, nej bra. Åh, nej! Let's go! Bam, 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 bam. Hallå, vart tog du vägen? Åh, oh, shit. Du gasar på S. Here they come! Shit! Just keep going! We gotta find Emily! She should be this way! Focus on the driving, Vincent! They're shooting at us! Oj, oj, oj! Jävlar! We got a machine gun on the back of that Jeep! Yeah! Okay, du hoppade upp i fläskret! Tjena, brorsan! Yeah! Går du inte att fixa? Oh, nej! Jag väntar på dig i mål. Yeah!
jävla... Jag tar den här vägen, för här är bilen uppe där. Så hoppar jag över här, hoppar över bilen, kolla nu. Yeah, nej. Helvete, det här var svårt här. De är arg. Jättesvårt. De är arg. Jag är bakom dig. Välkommen. Det skjuts. Jävlar. Va, hur kan du jonka på mig? Jag tar under broren, hör du? Nej. Nej. Kolla, jag är nej. Skit, jag är skitsafe, jag är skitsafe här. Vart är jag? Det som hände. Åh nej. Ja, du kör segare när du åker på gräset tror jag. Alltså jag åker, det var jag. Aj då, det dör jag. Jävlar. Täck mig. Åh nej, vad är jag? Vem har du här? Vart är jag? Den här kan inte hoppa här om, den kan han. Vad är du? Oh, badass! Oh, snyggt! Jävlar! Tack! Nej, sko. Bam! Det ligger träska. Yeah! Jag åker i någon flod, ja. Det är ingen bil här. Kom ner i floden med mig här. Jag kanske går sakta här, men jag går jättemycket sakta här. Du behöver åka upp mig jättemycket när jag ser det. Varför jag åker träsk? Ja, okej. Hey, I think they stopped Judy at us. I have a bad feeling about this layout. Oh, jävlar! Oh, jävlar, jag dog nästan. Oh, snyggt! Oh, nej! Ja, jävlar alltså. Försök hoppa så mycket du kan. Jag kan inte pricka den i luften antar jag. Nej! Är det samma målpajs? Vad hamnar du? Vad hittar du en hemla iväg? Jag blir skjuten sönder. Du håller bra du. Ja. Nej, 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 nej. Get on the bike. Go, go, go. Go, go, go. The plane should be down that hill. Pop, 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 pop. Pa-pa-pa-pa-pa. Oh shit! Here comes another one! I can see the plane! Vincent! Och ni ska åka ombord på planet i farten. Uh-oh. Helvete. Shit! Nej! Kom inte kapten! Fuck! Whoa! One less to worry about! Hurry up! Uh-oh! Hejdå! Hoppa! Nej! Hejdå! Nej! Another one coming! Go, go, go! Space! Nu! Oh. Herregud! Könsmogna! Oh. Shit! That was close! Och det var väl en James Bond-film det där? Yeah, I'm fine! Hey, Emily! Great flying! You guys are crazy! Tack. Vincent, you're gonna have to pay me triple for this! You got it! Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. She's swearing though. You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol. Kolla, vi ser rakt ner i marken där. Hey, Emily. Jag bakom mig, det ser ut som att du var så här låg på sidan. Right now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right then. Kära födare och mitt barn.
varför får man inte skriva själv för? How are we doing? We should be landing in 10 minutes. Okay. What's Leo up to? Sleeping. About time to wake him up then. Yeah. Are you okay, Vincent? Yeah. You sure? Yeah, I'm fine. Leo. What? Yeah. We there yet? Yeah. Där blev det blod. Hur visste de att vi var här? Är det hon som har sagt någonting? Emily. Hon såg ut man körde på polisen där åt fönstret. Glad. Taskigt. Ja. Taskigt. Still. Everybody stand down. Eller så någon av de två poliserna. Ja. Du, ni är väl. Du. Here you go. Good tack. Job, Vincent. Tack. Din jävel. I'm sorry, Leo. Har du bra i fängelse, Leo? Ska vi se. Kan man få ett litet val och skjuta huvudet av varandra eller? Ja. Säkert du som kommer att tro mig sen när jag varit utan. Eller så är det där jag fast utklädd eller? Nej, eller vart den här skjuten i huvudet, jag vet inte. Ja, jag tror de har skjuten i huvudet. Du också. Spegel tillbaks. Ägt. Minns du att kolla som en jävla pärre på? Jag visste att det var en polis. Dr. Dre. Mm. Det sitter jag bra. It's all there. Count it. Det är därför jag hjälpte dig i fängelse första dagen då. Annars hade man aldrig gjort offras och sådär. Yeah, of course it is. You can always trust me. För att jag får bli kompis med någon. I'm not trusting nobody, my friend. Just saying. I'm a trustable guy. Yeah, yeah. I'm sure you are. Here you go. What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. All right. He's got it. Finally. What the fuck are you doing? Shit! Shots fired! Shots fired! Go! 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 Secure the area! Move in! No. No. No! Gary! Var det min partner där eller? Officer down! Somebody get a damn ambulance! Han har ett hål i huvudet, Gary, tror jag. Stay with me. Please. I'm sorry, please.
Somebody call an ambulance now! Hey, listen, Leo. You're in big trouble, you understand? Klär bakom glaset. Where's Harvey? Where's the Black Orlov? What are you, deaf? Well, you think you're funny, don't you? Well, you think you can just go and sell it on a street corner? What are you, stupid? Are you that stupid? It's all gonna rain down on you hard. You got it? You're gonna have to talk at some point. You understand? He's not gonna say a word. Yeah. I know. There's only one option now. I'll get someone on it. James, if you want Harvey and the Black Orlov, this is the only way. Just put me in a cell next to him. You're too close to this, Vincent. You better sit this one out. Gary was my brother. My flesh and blood. And he's dead because of me. I put him in that situation. I need to do this, and you know it. Just make it happen, James. You're under arrest, Leo. It's over. Varför är du så sur? Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Jag ska försöka prata vettigt idag. Oj, vände mig om. Vad fan ska jag göra? Take it easy, Leo. Sit down! Jag skjuter! Nej. Varför är du så sur? You don't have to do this. You're gonna pay for this. Akta på det, du helst. Du går ge fan i mig. Babys, du behöver inte göra det här. Calm down. Jo, in med det. Jag kör. In the fucking car. Go. Men nu kan de skjuta dig. Nej. Hej då. Ska jag stöka i bilen här? I fucking trusted you, Vincent. Leo, you need to calm down. Calm down. Are you serious? Look, I know you're angry. Angry? You haven't seen me angry yet, you backstabbing pig! Please, just calm down. Shut up! Just shut the fuck up! Oh no, nu ska du köra. Stop the car and let's talk this through. There's still a chance for you to do the right thing. The right thing, huh? The only right thing here is me pointing the gun right out of your face. So shut up! Hey. Listen, Leo. Don't make this worse. Ser du någonting vid din pistol? Ja, lite grann. How about that for worse? Bra. Nej! Nu dör någon! Nej! Nej! Oh-oh. Hur fan gick det där? Jag ska ta min pistol. Fan vad du såg vilket val jag skulle göra. Oh, lever vi? Ha det bra mannen. See you on the other side. Kommer det alligator boys. Nu är det jävla hajen nu. Du kommer inte hinna! Du kommer inte hinna! Nej! Nej! Hejdå! Vad dåliga! Nej! Åh! Är du seriös? Vad jävla tung kart nu är det. Nu är vi mot dig! Durability, yes! Nej, inte durability! Yes, jag har det så skönt! Fuck you! Då ska vi se. Jag ska skjuta honom också. Oh, switch sides. Gubben. Gubbis. Sluta! Piece of shit engine!
jävla cheater. Men kubben, sluta svänga så jävla mycket, jävla skål med hur det är. Alltså du är skärt hår. Sluta! Helvete! Nej! Alltså du är skärt hår! Shit! Nej! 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 Aj då! Oh, landade du på järn där eller vad var det? Nej, jag död. Vi kan inte veta vad jag är någonstans. Ja, GTA. Nej, nu åker vi väl hem då, grabbar. Leo, jag kommer hitta dig. Se inte mig. Jag har inte jävla... Leo. Skiter. There. Nej. I see him running. Set us down over there. Okay. Jag orkar inte att någon ska dö, det blir jobbigt. Då vill jag inte spela med. Leo, Leo, Leo. Vad fan ska jag då? Welcome to the jungle. Stanna bara, jag har för fan en MP5. Men ska vi leta? Två, okay. Ja. Yes. Det kommer inte vi. Ska vi leta efter din pussjaga? Fast du kunde leta efter mig. I'll go this way. Jag ser allt jag gör. Jag vet, men jag vet om du bara ser svart på din skärm eller någonting. Eller vadå? Jag vet inte. Ja, det har varit så redan i liv om jag ska välja. Är du ledsen? Ja, jag är så ledsen att det gick så här. Inte jag, för att jag får lön från polisen. Nej. Get out of here! Go! Don't do anything stupid, Leo. Shut up! Just go! Ska du och jag slåss mot varandra själv med vapen? Nej! I don't want to hurt you, Emily. Just get out! Nej! No, I can't do that. Don't fucking push it. This is between me and Vincent. Det här är precis som Splinter Cell. En av oss kommer dö. Get out! Go! Ut med det. Leo! Nej, det var Emily. Please stop this. How's it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed, but Harvey killed my brother. I had no choice. I can't fucking believe this. I'll talk to the captain. We'll reduce your sentence. My sentence? You're a dead man, you piece of shit. What about your son, Alex? Shut the fuck up. Don't you mention his name. You don't get to mention his name. You hear that, you piece of shit? You're a dead man. You piece of shit. Nej. Fan. Va? Ja, tror du är det? Sorgligt. I wonder where that pig is hiding. Fan är det någonstans? Give up, Leo. Du laggat mig. Hur kan du inte pricka? Det går inte bli prickad där. Hur mycket HP du har, skärt hår? Var är du? Leo Spotalovski. Var är du? Oh! Hjälskött hjälm! Nej, du lever, du är jätteglad. Vart är du? Är du på tak? Hur kom du upp dit? Jag vet. Nej, vad sorgligt. Ja. Det var ju inte bra alltså. Men helvete. Åh jävlar, vilken recoil! Du har ingen skit. Men nej! Nej, vad sorgligt. Jag försökte skjuta ihjäl mig. Jävla polisjävel. Jag är så ledsen, jag är faktiskt ledsen. Drop it. Men man får välja att skjuta ihjäl mig. Tror du verkligen skjuta ihjäl mig? You fucking disgust me, you pig. Jag tycker inte döda den av barn. Eller? Men om du hade dödat mig där då? Så kommer du ta vapnet än så fortsätter det. Ja, just det.
dryga jävel. Måste, hade det bara kunnat bli bättre så att du satt i fängelse? Vadå? Vart är du? Jag vet inte vart du är. Vart är du? Jag vet inte vart du är. Vart är du? Jag ser inte dig. Jag ser inte dig. Fast jag ser varans skärmar. Det är skitjobb. Basiliskus. Nej, nej. Jag är din vän. Jag är din vän. Hur fan kan du skadas mindre än mig? Ja, men jag skjuter mer på dig. Men det tar jävligt lång tid att bli skadad i det spelet. Vart är du? Nej! Yes! Men! Du har inte ett hål på kroppen. Ingen skotthål alls. Nej, maffia. Hallå? Du kunde inte se det där. Måste någon dö? Kan vi inte bara sluta sams? Men måste jag vara i fängelse då? Ja. Ja, eller jag borde kunna släppa dig. Ska vi slåss nu också? Ja. Bring it on, motherfucker. Sumobrott. Ja, jag får inte göra någonting. Men hörru, det där är mitt reben. Oj. Den här slow motion fighten. Jag är ledsen, ja. Mm. Ingen måste dö, ja. Det är så onödigt. Det är onödigt att bråka. Fan vad bra han är på att spela så. Precis här är ju alltså andra spel också, den där Brothers Tale of Two. Så här också så här jävla ledsen, man blir ledsen. Men ja, jag vet att jag kommer bli slagen. Sparkad, ägd. Du är närmast ju. Va? Spring till vapnet. Men nu vad fan, jag trycker hur mycket som helst. Ja, jag tror det för att jag, du har mindre nej. Oh ja. Fuck you. Varför det? Jag tänker inte skjuta så. Nej, jag tänker nog göra det kanske. Måste jag skjuta dig alltså? Ja, jag måste. Fy fan alltså. Varför? Du vill bara stå... Alltså, du har ingen vapen nu. Då kan jag bara säga åt dig. Bara, nu sätter du ner. Alltså, du har ju son av hela köret. Vet du. Kan du skjuta dig i benen kanske, eller? Du kanske inte dör. Jo, det kommer jag. Dör inte.
igen! Lev. Upp med det. Nej. Vad kukspel. Jag måste döda dig för det. Kukspel. Nej, ska jag berätta för din, eller är det din familj där? Where's Leo? Linda, we need to talk. Alex, why don't you go out and play some ball? Okay. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. All right. It's about Leo. What about him? Från DP här nu. För att jag skulle döda dig för. Inte han. Papper. What's this? It's my resignation from the bureau. It's over, Carol. I'm out. Please. Just give me one more chance.
I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes, too. I'm sorry. I know you are. You want to come in? I'd love to. Undrar är om du är tvärtom, om du dödar mig då? Mm. Skitspel. Oh. Herregud. Fan också. Vilket jävla depp. Det jag menar med A Way Out. På en väg. Oh, herregud. Men jävla annars du. Han är ju sjuk alltså. Det är precis samma känsla på Brothers A Tale of Two eller vad det är. Ja, där började verkligen storgråta. Ja. När man fick. Var nära nu också, men ja. Det är så drygt, man öppnar upp sig så mycket för varandra. Alltså, de var till bros. Någonting efter den här. Vi kan skippa den, ska vi göra det? Eller ska vi kolla igenom den? Jag vet inte. Ska jag pausa rekorden då, eller vad? Insel Erik Skog. Får jag som. Det var en svensk som heter, eller Vincent Skog heter han, som hade Vincent i alla fall. Jaha, va? Ja. Han lät ju inte alltså, så svensk brytning direkt, eller? Han lät amerikansk. Ja. Dice. Men det är ju för Origins, så de går via det. Fares. Johan Jönsson har gjort alla. Fan vad, när du dog där, när du tappade den handen, fan vad så här intensiv musiken var. Mm-hmm. Bra som fan var han. Så här gitarrspelare, ja. Fan då. Ja, jag tror fan en av de bästa spelarna spelar. Ja.
Det är så annorlunda. Det är jävla bra. Jävla folk tycker jag så gör ett spel egentligen. Det var nästa grej jag tänker göra. Han sa att han ville hålla sig i spelbranschen, va? Jag hoppas det. Jag tror han sa det i någon intervju. Men det går det här bra så? Det här går alla spelade det här. Alla så kolla. Alla stora, vet du, alltså streamers, allt spelade det här. Eller har spelat det här, så att det är... Jag kan inte se någon som tycker det är dåligt. Alltså... Nej, men det är ju perfekt för en typ en stream där, en lång stream, 6-7 timmar liksom. Massa på Twitter som hade skrivit till dem. Så att fan, det är en av de bästa spelarna. En stora streamer. Men för att det inte var en AAA-studio så är det ju, han gör sådana... Han vinner inte publiken med, alltså, grafiken eller mechanicsen, utan han vinner ju med storyna. Så gjorde han ju, alltså, Brothers-spel också. Men det är lite med mechanics som... Det här är ju någon helt ny mechanic. Jo, jag vet, men jag menar så här, just grafik, du vet, Crysis, bara så här, wow, grafik, 1080p, trippla för att kunna spela det. Det här är liksom, man behöver inte ha en sån jävla värsting dator för att spela det, och så storyn liksom, det är storyn som får den att fastna typ. Precis. Det är det som jag tycker om. Det är så det ska vara. Man behöver liksom inte 1 miljard för att spelet ska bli bra. Nej, precis.